Jag tänkte vi spela in, men vi väntar med det. Jaha, hej. Ja, vi är igång, tror jag. Det här är ett litet nytt format, kanske för er som läser första kursen för oss. Vi brukar samla oss här i kursledningen. Ja, i de flesta kurser i alla fall. På fredagen och snacka ner kursen lite, gå igenom veckan som har varit, sett vad har varit problem som vi har fångat upp, som vi kan ta upp. Jag har ju lyssnat på dina föreläsningar. Jag kanske har massa saker jag undrar över. Det får vi se. Ja, vi kan väl bara säga det också. Vi har ingen manus, utan det blir som nej, det blir. Det får bli som det blir. Sen kanske vi ska titta framåt till nästa vecka också, vad som händer då, så att alla är med på banan. Men nu, eftersom det är första veckan för er, så kan det vara ganska viktigt i alla fall att få en bild över hur långt man bör ha kommit i den här kursen. Jag vill ju säga det. Det här gäller ju grundläggande programmering. Det gäller ju inte webbteknik 1, det här. Utan nej, det vi fokuserar bara på vår kurs då. Vad har vi pratat om den här veckan i föreläsningsväg? Kursintroduktion började det hela med. Och sen så har det ju varit två föreläsningar. Och enligt plan, höll jag på att säga. Och det finns ju lite annorlunda moment även för oss som kursledare i år, i och med att vi kör via My Moodle till exempel, men innehållet som sådant är ju ungefär detsamma som tidigare kursomgångar. Och du har lagt till lite snygga länkar här uppe. Så man kan komma bakvägen tillbaka. Ja, precis. För allt kursinnehåll ligger ju här. Ja, för jag har försökt stoppa in allting i Gitbook då, eftersom det passar rätt bra. Ett schysst presentationsverktyg i alla fall, hur som helst. Och där hittar man ju allting som man behöver genomföra i en praktisk väg i alla fall, eller guider runt omkring då, övningsuppgifter som man kan jobba med. Och så finns det till och med studieanvisningar och föreläsningar och allt sånt här som man kan hitta. Jag tycker vi kan hoppa på guiderna direkt, för att jag har ju hjälpt en hel del, och Anton och Emil och Olle också. Och det jag vill vara tydlig med är ju att det är viktigt att göra de här grejerna. Det är viktigt att börja på den första och gå till den andra. Och sen inte hoppa över programvaror, det är det några som har gjort. För då kommer ni inte vidare sen. Nej, på nästa steg. Det är svårt. Programvaror, installera de här programvarorna och sen komma igång. Vad jag har hjälpt väldigt många med, och som kan vara ett bra liksom, exempel kanske att ta upp här, det är att på den här så kommer du igång med ditt repo för övningsuppgifter. Nu ska vi se om det var denna. Det var det nog inte, det var nästa att komma igång med en specifik övningsuppgift då. Så verkar det vara som så att väldigt många skriver av det som står här i den här rutan. Och då jag tror jag har sett alla möjliga stavningar på exercise. Ja, det är svårt att stava. Jag har sett olika varianter av bindestreck och annat som man har lyckats hitta på tangentbordet. Problemet är att det här är ju en URL till GitHub. Och vill man så kan man ju givetvis göra som så att man kopierar bara URL:en här. Om jag lyckas med det nu utan att ha mus. Vi kan göra... Det går inte att köra. Där var jag. Så. Så klistrar vi in den i webbläsaren. Det är ju en URL, så det är inget konstigt. Då ser vi också att vi kommer till det här repositoriet. Den här övningsuppgiftens hemvist på GitHub. Om du går tillbaka till Gitbook där, så kan man ju också titta på om du faktiskt, när vi ändå tar upp det här med URL:er, hur det är svårt att skriva av dem och allt möjligt sånt där. Så om du går in på övningsuppgifter och öppnar upp Hello. Om jag går in på övningsuppgifter. Jaha, där ja. Och sen så kan du väl gå till del 1A-nivå där och Hello. Så ser ni här att det finns en blå ruta högst upp där det står A-nivå, och sen står det repo, och sen står det lösningsförslag också. Så om man klickar på repo, då gör man precis just det som Johan visade här. Nämligen att då kommer man hit, och vad har jag för någon glädje av det här då? Jo, den här gröna knappen kan man klicka på. Och så beroende lite på om man använder SSH eller HTTPS, så kan man då skifta mellan de där två. Sen så nedanför så har vi URL:en, och då är det bara att klicka på knappen till höger där. Så hamnar den, så att vi kan klistra in den när vi skriver våra kommandon, då blir det inga felskrivningar. Nej.
Och titta, här, det som skiljer är att man får med sig den här praktiken om man kör med HTTPS. Men kör ni med SSH-nycklar, som är någonting vi kanske kommer in på lite senare, men som vissa har tittat in på, så kan det se lite annorlunda ut. Men när det är en HTTPS-länk så här, så kan ni alltid besöka den och testa den. Jag kan ju också tipsa om, jag vet att Mats har sagt det här, men jag säger det igen. Då för att man inte ska misslyckas med det här. När man kör de här guiderna, det är ju väldigt, väldigt noga att ni skriver rätt nu i början. Och att skriva rätt, ni behöver inte förstå varenda kommando exakt vad de gör. Ni behöver inte förstå precis vad det här subtree, add, prefix och så vidare gör. Ni får jättegärna sätta er in i det, men just nu kan vi acceptera att ni bara kopierar. Här är en liten knapp. Klicka på den, copy. Och sen när ni går in i er terminal, lite beroende på var man sitter, så kan man alltid ofta högerklicka och klistra in, och så får ni in det där och så trycker ni enter och så slipper ni de här problemen. Och om det är som så att man gjorde fel på den här, ja, då går det ju att givetvis backa och göra om, och vi har lagt till en liten ett felmeddelande här nu som, och hur man reder ut det. Ja. Men ja, vi ska inte gå igenom exakt det här, utan det viktiga är att ni följer guiderna. Då bör ni, om man gör det, så har man väl gjort nästan till Hello World ganska så snabbt här, va? Ja, det står ju inte exakt hur man ska gå till vilja för att lösa själva problemet sen. Men man ska i alla fall få upp det i Visual Studio Code, alltså utvecklingsmiljön. Men vi kan väl titta på, jag kan tycka att det kanske är en bra ingång. Om vi tittar på, nu visar jag det här på GitHub istället då för att jag har det i Visual Studio Code, som ni kanske har det normalt sett när ni tittar på er kod. Men det är ju samma filer som finns. Vi skulle väl kunna kanske nämna... I alla fall om man har gjort en commit och pushat. Ja, precis. Frågan är om jag ändå skulle dra ner det där. Ja, vi gör det. Du kan ju göra en lokal. Vi kan väl bara ta... Eller om du bara klonar ner den. Jag vet inte om vad du vill visa riktigt. Jag vill nog bara få ner det i en... vi kan ta... Ja, då måste jag göra den först, va? Ja, vi gör så här, gör vi. Jag har en kurskatalog här. Normalt sett så ni har ju också klonat ner. Det gör ni i guiden. Ni får ner en katalog som heter någonting som XX222YY Exercises, va? Japp. Där XX2YY är ert användarnamn. Nu gör jag bara en sån där sak. Ignorera att jag gjorde det. Men det här kan ju då motsvara att jag har dragit klonat ner mitt övningsrepositorium från GitHub. Sen klistrar jag in det här. Nu tar jag Simple Edition här. Skulle jag det? Jag vet inte riktigt vad du ska visa, men det spelar väl ingen roll. Vi tar Simple Edition. Det funkar jättebra. Ja, det är ju nästa övningsuppgift här. Så vi drar ner den och sen så lägger vi till den med det här kommandot, och då gör vi så att vi kopierar det också. Trodde jag. Vänta, jag måste ha gjort någon commit. Om du ska göra en subtree så måste man alltid ha gjort en commit innan, för den tycker inte om när det är ett tomt repo. Nej, och jag gör det på enklast möjliga sätt, att jag bara gör en readme.md. Det som ni gör, det är ju att ni plockar ner eller lägger till en gitignore eller någonting sånt där. Jag tar inte en readme heller, för då får jag konflikt på det. Jag tar en fil som heter johan.latet. Så, git add git commit. Det här står i guiden. Sådär. Och nu borde det funka att dra ner den där. Ja. Så. Och visa gärna. Ska jag visa att det ligger där? Ja, det kan precis. Vi göra. Då har vi fått en katalog som heter Simple Edition. Mm. Och om ni ser det, eller Mats sitter i vägen, får du flytta fönstret. Eller jag kan ju flytta fönstret. Ja, du kan flytta fönstret. Ja. Jag har min fil, den lär jag bara till. Ni har lagt till en gitignore där som Mats sa. Sen, nu öppnar jag, och det här kan vi göra på två sätt. Jag har ett snabbkommando i min terminal så att jag bara öppnar kodeditorn. Men det kan också vara som så att man tar file open här i Visual Studio Code. Sen får man ju då leta bland, herregud med filer jag har. Där, och nej, inte test, 1TV021. Där har jag valt att lägga mina.
då kan jag öppna hela det här exercise-repot alternativt, jag tror att ja, det ska man inte göra, nej. Utan man ska öppna den enskilda övningsuppgiftens katalog. Ja, så då öppnar jag Simple Edition. Ja, och då har vi Simple Edition här. Mm. Där har vi alla källkodsfilerna. De filerna som ligger här, ja, det är ju samma filer som vi ser om vi går upp och tittar på. Nu var det här Hello World då, förvisso. Men om det hade varit Simple Edition. Simple Edition. World heter det inte. Exercise. Då får jag göra så som du sa helt enkelt. Att jag går hit och så klickar jag på repo där. Så de filerna som finns här. Ja, det är ju samma filer som jag har i min Visual Studio här nu. Mm. Ska vi öka upp gränssnittet där lite också kanske. Så finns det bra. Vad är det första man gör nu då? När man ska jag börja koda direkt? Ja, det man ska göra här, för jag menar, nu finns det ett antal olika filer. Det finns en source-katalog och det finns en testkatalog. Så finns det app ES, Package, JSON och README. README, det är ju själva uppgiften som man ska jobba med. Och det är den som ni läser sen, till exempel under Gitbook där alla redan. Men det finns här också. Package, JSON innehåller lite information och just faktiskt den så att jag innan här gick igenom. För här måste vi uppdatera, har jag sett. Ja, okej. Okay. Så jag behöver lägga dit det ligger lite nya gamla paket. Ja, som gör att man får filmerna sen när man installerar, men det ska uppdatera. Det ska inte vara 3.5 och 3.3 och 7.0 och så vidare. Utan det ska vara lite andra saker. Men det är ingenting som ni behöver bry er om egentligen. Men jag kommer att fixa till det där. Och har ni redan plockat hem det här så det är inte hela världen att det råkar stå fel. Och sen så har vi själva app.js. Just i den här uppgiften så ska man göra saker och ting. För jag menar, här finns det ju då lite information runt omkring det där. För här står det to do, write your code here på några ställen. Så just den här uppgiften som handlar om Simple Edition, då ska ni ju anropa den här funktionen då som man ska komplettera. Och den funktionen som kompletterar, den finns i en fil som finns i source-katalogen. Så det är två olika delar som det här är skillnad mot Hello World då. Så här ska man då se till så att man ska returnera summan av de här två variablerna. Helt enkelt. Och då skriver man den koden vid to-do-kommentaren här. Sen för att man ska lyckas med testen av sådana här saker och det ska komma ut kanske det som man förväntar sig att komma ut. Då. När man kör applikation då måste man också gå in i appen och komplettera den. Nu är det ju röda streck under här, de här variablerna. Bakgrunden är att man har skapat en variabel och de används inte. Och det får vi inte göra enligt kodstandarden. Det blir lite mindre också att man kanske ska involvera de här på något sätt. Den här testar, vad ska jag in och skriva där? Där ska du inte skriva någonting utan testkatalogen ska du låta vara som den är. Utan för att man ska kunna köra de här testerna då använder du ju de här npm-kommandorna. Start och respektive test. Start för att exekvera och köra koden rakt upp och ner och test för att helt enkelt köra testerna och testerna är de som finns just i testkatalogen. Men för att kunna köra dem i sin tur så måste vi först och främst köra en install. Och det har jag sett vissa som försöker skriva här i, men det går inte va? Nej, utan det inte. Då ska vi tillbaks till, antingen ska vi tillbaks till terminalen som jag inledde i. Men jag kan ju tycka att det är ganska finurligt när vi nu har en sån här editor eller IDE att vi faktiskt går in här på view. Och så väljer vi terminalen. Det är lite olika snabbkommandon här beroende på vad man sitter på för operativsystem. Men ni hittar den under View Terminal. Då får jag upp en terminalprompt här istället. Mm. Eller en kommandoprompt. Och då kan jag skriva mina kommandon här. Och det som är lite skönt också är att då är vi också automatiskt i rätt katalog. Ja. Så jag behöver inte navigera mig dit. Och det är därför som det är viktigt också. Bland annat som det är viktigt att vi tar och öppnar övningsuppgiftens katalog. Och inte alla på en gång. Inte alla på en gång va. Mm. Även om det går att hantera, men då måste man tänka sig för lite, på ett lite annat sätt. Ja, vad sa du? NPM, det är alltid så att säga, install. Mm. Eller om man vill så kan man väl vara lite sådär. Ja, kanske. Precis som man riktigt men, slö. Ja, men NPM install. Så det är det första vi gör. Då installeras en massa verktyg som behövs här nu för att hjälpa till med utvecklingen. Mm. Och vilka verktyg de är, det var det som fanns i den här filen som hette Package JSON, eller vilka paket snarare kanske. Precis, vi ska kalla och det är det som står här. Ja. Jai, Mocha, Snazzy och Standard är det som installeras just nu. Då. Nu faktiskt på min dator så tyckte jag att den inte gnällde så mycket. Ja, det kanske beror på vilken version man har. Jag har en äldre version av NPM, jag har inte senaste. Ja. Nej. De senaste har nämligen kommit med de här kontrollerna om man har någonting som kan betraktas som farliga
paket. Sen nu, innan vi har börjat skriva någonting alls, jag har inte skrivit någonting, så kan man ju faktiskt om man vill köra en NPN-test. Ja. För då körs våra test. Så vi testar det. NPN-test. Boop, boop. Då säger den, kommer den ut och klaga på lite grejer. Calc is assigned a value but never used. Okay. Det var ju det här du var inne på, va? Då kan vi gå in och titta på det. Var någonstans är det? Det ser man på raden ovanför. Där står det simple addition och så står det app.js. Och det är ju den filen som det är felet i. Och sen så har du 12.7 står det sen i före error sen. Och då är det på rad 12 och sen så är det på i, ja, kolumn 7. Ja, tecken 7. Det är där som det finns någonting. Här ser vi det också klart och tydligt eftersom det blir ett rött streck under. Så man har alltså skapat någonting i den här filen som inte används vidare. Mm. Och i det här fallet är det kalk och det är ju den som är tanken att man ska använda sig av då. Där det står på rad 16 respektive rad 19. Mm. Och sen kan vi se vidare att i den här kalk.js så har vi också fel. Kan klicka på den direkt, trodde jag. Kunde jag inte alls det. Och de har vi ju redan gått igenom att det är de här två. Egentligen, jag är inte riktigt överens med mig själv hur vi ska göra det här, måste jag säga. Eftersom vi vet ingenting om koden som vi har skrivit exekverar. Om det blir något resultat överhuvudtaget. Det enda som görs här nu, det är ju alltså att man kontrollerar formatet på koden som är skrivet. Mm. Ingenting om hur den fungerar. Nej, och det är lite synd. Det är väldigt dumt till och med. Mm. Så det kanske vi ska ta och ändra på. Ja, men vi kan lösa det på något sätt. Ja. Men hur som helst, det måste man ju fixa till det. För nu vet vi inte om den här funktionen fungerar eller inte. Mm. Eftersom den enda delen som har gjorts här nu då, det är att den kör standard. Och eftersom standard inte fungerar, det vill säga den här att den följer kodstandarden, så görs den alla de här körs alla testerna. Mm. Och det är tre komponenter som är inblandade här. Det är standard och sen så outputen skickar man till en komponent som heter snazzy bara för att det ska bli lite snajsigt här när vi skriver ut det, för annars så blir det kanske svårt att tyda meddelarna. Men om det är några fel liksom med kodstandarden, då hamnar vi i den här situationen där som vi är nu. Och sen så händer ingenting mer med testerna. De körs inte. Och det är ett paket som heter Mocka som vi använder för att köra testerna. Men ska du ta och lösa uppgiften då? Mm. Jag tänkte jag ska visa en sak som jag vet att många har problem med. För nu är min editor ju lite upphettad här. Eller upphottad. Så om jag gör så där nu. Att jag kanske gjorde två indenteringar här. Då har jag inte riktigt på att prata om indenteringar när det kommer. Och jag kanske har lite för mycket eller jag kanske har ett blanksteg här efter. Vi börjar få lite varningar på det här nu att den säger att vi får inte ha några trailing spaces. Alltså inga svans mellanslag. Då så skulle jag kunna fixa till det här. Men jag borde kunna göra som så att jag bara sparar. Och så fixar den till allting. Ja, så kan man ställa in det. Ja, det tycker jag är nice i alla fall. Så jag tänkte bara visa det snabbt. Man går in på inställningar och de hittar ni nog under file settings eller någonstans. Det beror ju lite på om det sitter två Windows eller var det sitter. Nu blir det ju spännande för mig att se om Johan har uppdaterat det här. För det här är en sak som kom igår eller i förrgår. Ja, det har jag inte gjort. För att jag har hjälpt studenter och då funkar det så här. Ja, då kom det igår i så fall. Ja, okej. Okay. Men söker jag på standard här i alla fall. För standard är ju den här kodstandarden som vi har. Och bläddra här lite bland de här. Så finns det en här som heter standard autofix on save. Mm. Som är satt till false ser det ut som. Nu är den här fixad så den står true på den sidan. Men det här är mina inställningar. Och det här är inställningarna som är default. Klickar jag på den där lilla pennan så kan jag sätta den till true. Och då kommer det att hända som har hänt här då, att den kommer att läggas in här. Och i och med att den är true så kommer den här att köra standard och försöka fixa så mycket som möjligt så fort jag sparar. Men det där funkar inte längre nu då, eller? Ja, vi ska se här. För nu ser den ut så här. Nu ser ju Johan, men ni ser inte. Ja, men vi ska se här först om vi kan göra samma sak. Standard. Ja, den är lite mer grafisk. Ja. Det kom igår alltså. Ja, torsdagar brukar de släppa. Ja, det kom en gång i månaden.
Jag ska bara se här. Vad var det du var inne jag gjorde? Det var settings och sen sökte jag på standard och det ser lite annorlunda ut. Jag har gjort precis på samma sätt här, men resultatet ser lite annorlunda. Ja, det är en liten kryssruta. Man bara klickar i autofix och save. Ja, men ska vi ta och skifta över så kan jag visa här hur det ser ut när man har kört den senaste uppdateringen. Ska jag bara stänga saker och ting. Så här ser det i alla fall ut. Vi ska se här. Nu, Johan kör ju Mac och jag kör ju Windows. Men det ser likadant ut i Visual Studio Code i alla fall. Om man gör samma version installerad. Ja, de är ju faktiskt samma. File i det här fallet, sen preferences och sen så ser det lite annorlunda ut den här menyn. Extensions och lite såna här grejer har det trillat in här tror jag. Men settings klickar jag på där. Sådär, och då ser det lite annorlunda ut. Ska jag... Så de har hittat 537 inställningar. Och sen var det standard man kunde söka på. Ja. Och JavaScript standard, då finns det 11 möjliga inställningar här. Och sen var det autofix och save. Okej då, markerar väl den då. Ja. Så. Sparat. Jag behöver inte tro jag sparar det, utan det sparas på automatik. Ja. Sak och ting. Men så här ser det alltså ut i den senaste versionen. Och lite smidigare att jobba. Men det går att göra i båda versionerna. Ja. Så att det bara ser ni till att uppdatera till den nyaste versionen. Och det ser ni så här på om vi plockar fram. Så där ja. Så ser ni att längst ner till vänster så är det ett kugghjul som det står en etta i där. Och det där brukar betyda att det finns en uppdatering som man kan göra. Men den gör jag inte precis. Det gör vi inte nu. Ja. Och det betyder, för då får ni bort väldigt mycket av de här brusfelen tycker jag. För det är så synd att man ska sitta och fokusera på om man hade ett mellanslag för mycket efter någonting i slutet och sådär. Så om jag gör så här till exempel och sparar så fixar det. Det finns ju en annan sak där som kan vara intressant också i det, den aspekten. Du kan ju lägga dit lite tokigheter där som försvinner när du sparar. Lägg till några mellanslag efter add numbers där. Så blir det lite röda streck här nu då. Så om du lägger musmarkören över add numbers där, eller sätter den där. Klicka där alltså. Fasen. Jag vill ha en... Eller, nej. Det fungerar inte alls som jag ville. Lägg det över någon av raderna 25-26 där på det röda. Nej, då är ju ni tillagda på... Det var Git-grej. På det, tänker du. Du hade något, det brukar ibland dyka upp en gul glödlampa. Men okej, den kan man klicka på. Och så kan man få fram en meny och sen via den då så kan man då välja att fixa till min kod. Eller så kan man faktiskt gå ner i terminalfönstret här och skriva standard mellanslag minus minus fix. Så fixar den till allting det som den kan göra. Nu var inte Johan sparat det där, så det måste man ju göra såklart innan. Det var ju någonting där med att spara. Och du kan ju inte spara för att fixa den här. Ja, precis. Det blir lite... Det går inte att visa. Nej, jag kan inte visa det. Men, det finns väldigt många olika sätt som man kan arbeta med det i alla fall, hur som helst. Men det där är en bra grej, en bra inställning att göra. Ja. Nu så råkar jag ju veta exakt vilken kod vi ska skriva här. Vi ska göra det direkt, vad man kan notera är att den här to-do här, den står ju på ett visst ställe. Den står ju där. Den står inte här nere till exempel. Och här är ju det här med block då som är väldigt, väldigt viktigt när det kommer till egentligen all programmering. Att det gäller att inte bryta blocken om man inte har för avsikt att göra det. Och det finns ju en anledning att to-do:n står inuti blocket. Och det är att det är i den här funktionen add numbers och i dess block som vi vill skriva vår kod och ingen annanstans. Så var lite noga med att den här måsvingeparentesen här i slutet så att det inte går utanför den och skriver koden nu då. Så måste man ju också läsa uppgifterna nu. Vad är det som den här funktionen förväntas göra nu då? Ska jag skriva ut ett värde? Eller ska jag returnera ett värde? Det är ju inte samma sak. Ska vi titta vad det står i den där då? Enkel addition. Då ska vi se. Här står det väl ganska tydligt skulle jag tro. Ja, det kan man tycka i alla fall. Komplettera funktionen add numbers. Det är den där va? Den där är en funktion, det står framför. Det är en funktion och den heter add numbers. Så att den returnerar summan av de två variabler som är deklarerade lokalt i funktionen. Ja.
Och de två variabler som är deklarerade lokalt i funktionen, det är first number och det är second number. Mm. Sen kom det är ett nyckelord här, returnera, som kan ju låta lite. Och nu har vi inte riktigt börjat prata om funktioner ännu, så det är bara väldigt lite löst. Ja. Så är det som så att man har lyckats göra hello world, man har lyckats få ner simple addition och så är man fast nu, då kan man faktiskt ta helg. Ja. Tycker jag. Om man inte vill komma vidare, och kan man ju börja ställa frågor på Slack då. För egentligen kommer vi att prata funktioner först på tisdag. Mm. Med returvärden och allt möjligt sånt här. Men det är ju bra att stånga sig blodig lite grann i alla fall. För då blir det lättare att ta till sig det som kommer under nästa vecka. Mm. Men här får ni väl lösningen då. Live. Mm. Nästan. Precis. Jag tänkte det. För alltså om vi ska returnera någonting, det man gör i en funktion är att man använder nyckelordet return. Det betyder egentligen då att Mats kommer gå igenom det. Men funktionen kastar ur sig någonting när den är färdig. Den kastar ur sig ett resultat. Och det står ju då att vi ska returnera summan av de två variablerna. Då skulle man kunna tänka sig, ja men den där 12 och det där är 30, det blir 42, så jag returnerar 42. Mm. Jättebra. Mm. Då, vad gör jag sen? Nu vill jag ju testa det här va? Och nu har du kanske inte, nu kanske inte testen funkar. Nej, men du, NPN-test kommer inte funka eftersom du inte använder de här två. Men du kan alltid köra NPN-start. Mm. Då gör vi det. Kommer inte att hända så mycket tror jag. Nej. För det händer ju ingenting. Nej. Och det är ju för att vi har inte riktigt skrivit den. När man kör NPN-start, om man vill veta exakt vad som händer kan man gå in i package.json. Så kan man titta på script här någonstans va? Då har vi det. Där, start. Och då så står det att det är app.js här, som är den fil som dras igång. Så då går vi till app.js och så får vi bara titta här. Då görs det någonting här, någon require. Det här i praktiken betyder att vi läser in den här filen, calc.js. Men så står det här att vi måste göra någonting mer, och det står faktiskt här uppe vad det är vi ska göra för någonting. Mm. Det står ju där, men det gäller ju att förstå det som står. Precis. Kalla på funktionen addNumbers. Okay. Funktionen heter addNumbers. Den är fortfarande röd, den finns inte. Varför finns inte den? Jo, om vi hade fortsatt läsa så står det in the calc module. Aha, det är ju den här va? Och den där source calc.js, man behöver inte skriva .js här, men det är den filen som Johan var precis inne i och är det redigerar. Det kallas en modul, helt enkelt. Så vad jag gör är att jag tar den här modulen, den, och sen skriver jag en punkt och så säger jag att det är add number jag vill anropa in i den här modulen. När man gör ett funktionsanrop också kommer nästa vecka, så lägger man på de där parenteserna. Sådär. Och så står det, without any arguments, om jag hade, i funktionen kan man skriva lite saker här. Ja, och skicka med information skicka med, till funktionen, men det skulle vi inte göra. Det står det. Och spara i en ny lokal variabel, och spara resultatet i en ny lokal variabel. Kom ihåg nu att den här add number, den kastade ju ett resultat. Och det resultatet, det kan vi spara undan i en ny variabel. Och jag, låter den heta sum. Och så tilldelar jag det resultatet av den här då. Får vi ju samma problem. Nu har det ju fixat sig. Nu är inte kalk oanvänd längre. För att vi faktiskt har användning för den. Mm. Men nu har jag sparat resultatet till något som heter sum. Och så använder jag inte den då i nästa steg. Då står det här. Print the result to the terminal. Console. Och det tror jag Mats har visat lite. Det här kommandot console.log. Som skriver ut saker i terminalen. Och jag väljer att skriva ut den här variablen. Mm. Och då ser vi direkt att den... Ska jag fråga Johan, vad är det som kommer att skrivas ut? Det som kommer att skrivas ut nu är ju förhoppningsvis 42 då. Då kör vi programmet så ser vi om det stämmer. Nej, jag har gjort något fel såklart. Vad har jag gjort för fel? Det var bra, då får vi felsöka lite. Där. Det står i klartext vad som är problemet. Just det. Calc.addNumber is not a function. För den hette nog inte så. Nej, kanske. Den hette addNumbers. Precis. Där attans. Så kunde jag ha gjort så att jag hade gått in där och kopierat den. Eller kanske tagit lite stöd av verktyget. För det borde den faktiskt ha sagt till mig. Men nu gjorde du den ordningen som du gjorde. Ja, precis. Då fick du ingen hjälp. Då skriver jag om den här. Men jag hade skrivit kalk från början och tryckt punkt. Mm. Då dyker den upp där istället. Ja, då slipper man stava fel. Ja. Precis. Eller skriva någonting som inte finns. Så. Nu bör det komma ut 42. Nu hoppas jag att det kommer ut 42.
Tjoho, 42. Ja, vad bra, men nu ska vi se här då, om du, hur går det att köra testerna nu då? Nej, för fortfarande är det ju fel på dem där. Jag använder inte first number och second number. Ja, vi får rätt resultat, men vi har gjort det på fel sätt. Ja. Så testerna, de är ju liksom inte heltäckande om vi säger så. Nej. Det går ju inte att göra det, utan den här kodstandarden ihop med testerna säger om det är som så att man har löst det här på ett bra sätt. Eller, ja. Vi kan ju inte undersöka och testa allt såklart. Alltså, men... Problemet här är ju att det var ju väldigt onödigt av mig att ta de här två talen och räkna ihop dem i huvudet och sen så skriva ner det här. Nu har du tvärt så lätt. Ja, det hade ju varit värre om det hade sett ut någonting sånt här då. Ja, att då hade du inte gjort så. Inte direkt i alla fall. Jag har tagit fram telefonen och miniräknat. Ja, exakt. Nej, tror inte det. Nej, utan lite bättre här när vi ändå har de här nedsparat i variabler, det är att jag tar och adderar dem så här istället. Så, och nu ser vi, nu har vi helt plötsligt fått bort problemet här med att de här... Och det som händer här nu då, det är att den kör ju inte return first number, utan den först gör den det som står efter return, det vill säga det har uttrycket här, first number plus second number. Mm. Och sen så returnerar den där. Och vill man vara extra tydlig så kan man sätta parenteser, för de har alltid högst parentes, de har alltid högst prioritet. Mm. Men det är onödigt i det här fallet eftersom det behövs helt enkelt inte. Spara den. Så kör vi testerna. Och det här är ett knep som jag har pratat med många om också. Nu ska vi se här om vi sitter i vägen. Nej, det gör vi inte. Jag trycker pil upp i konsolen här. Då kommer det senaste kommandot. Så slipper jag skriva NPM-test hela tiden. Trycker jag enter. Och när ni ser den här utskriften, då blir ni ganska glada, tror jag. Ja, det blir... Nu är det bara en enda test just i den här. Mm. Men sen vad det lider så är examinationsuppgiften till exempel, där kanske det är 50 tester som ska ramlas igenom. Och jag kanske ställer till det här för mig. Jag kanske faktiskt gör fel. Jag har inte riktigt koll på vad addition är. Så jag gör en sån där istället. Jag gör en subtraktion istället. Och då så kör jag mina tester. Nu är fortfarande koden rätt formaterad. Men, och koden exekverar. Mm. Men vi får inte det förväntade resultatet och säger... testerna ifrån, och då gäller det att kunna tolka den här texten också. Mm. Det är därför som vi bland annat använder oss av den här komponenten eller paket som heter Snazzy, för då blir det snajsigare, det blir enklare att ta till sig och förstå vad det är för någonting som händer här. Mm. För om man läser det här, the test function and numbers should return 42. Okej, den här testen, den första testen där, ja, den ska returnera 42 helt enkelt. Och så har den då hittat plus istället för, eller rätt så sagt, alltså, det står plus accepted, eller expected, det betyder att den förväntar sig 42, men den får istället minus 18. Mm. Och nu är det ju ett extremt trivialt exempel här. Mm. Ju mer avancerade exemplen blir så kommer vi också kanske att ha flera olika test. Alltså vad händer om man inte skickar in ett tal, man skickar in en text istället. Ja, och om man returnerar inte ett tal utan returnerar en text eller tvärtom, vad det kan vara för någonting. Ja. Och det här är ju ingenting bara att jobba med tester på det här sättet är ju ingenting man bara gör i den här skyddade verkstaden på något sätt. Nej. Utan det här är ju ett sätt att jobba med programvaruutveckling helt enkelt. Att man kan ha titeln testare. Ja, absolut. Och det kan till och med vara som så att man i många fall väljer att skriva testen först. Så att man skriver sina tester först. Mm. Och sen försöker man skriva ett program som uppfyller de här testerna. Ja, men då måste man redan kunna programmera. Ja, det kommer mycket längre fram. Och då lyssnar man med någonting som heter testdriven utveckling eller TDD. Mm. Och av en händelse så kommer i alla fall några av er att läsa en kurs som heter mjukvarutestning. Ja. I årskurs 2 så kommer man dit. Så, när jag har gjort det här sen, då så känner jag mig ganska nöjd. Då kan jag ju titta. Jag ska inte vara nöjd än egentligen eftersom den inte ramlar igenom testerna. Alltså, men, ja. Nöjd? Nöjd. Mm. Ja. Kommer ju till det här med Git och Git och GitHub och hela det här. Det är ju egentligen ingenting som rör den direkta programmeringen. Nej. Utan det är ju verktyg som man som utvecklare har runt omkring. På samma sätt som dator och liksom allt annat så är det ett verktyg av många som vi behöver. Och det är också ett sånt här verktyg som används jättemycket i branschen. Och många av er kommer säkert att vara riktigt frustrerade på Git här i början.
för att när det fungerar så fungerar det. Och då märker man inte av det. Nej. Och när det inte fungerar då fungerar det inte alls. Mm. Och när man blir glad att man har Git, det är när datorn kraschar, rasar, blir stulen. Hårdisken pajar, vad som helst. Och så upptäcker man, blivit av med allt mitt jobb. Nej, jag har det på GitHub. Precis. Och det är ju den här versionshanteringen helt enkelt. Men då ska ni skilja på att ni har en lokal dator som ni sitter och jobbar på. Mm. Och så har vi GitHub uppe i molnet någonstans. Mm. Och så länge ni jobbar lokalt på datorn och den försvinner, ja, då blir ni av med alla saker givetvis. Men det finns ju ett kommando som heter Git push som tar ändringarna från den lokala datorn och så skickar upp dem i GitHub. Men vi måste ju också, vi kan ju inte bara, det kan ju inte vara som så att Git helt plötsligt bara skickar upp allt innehåll på datorn eller liksom alla filer ni har, utan ni måste hela tiden specificera vilka förändringar vill jag ska hanteras och det kan ju vara som så att ni sitter och jobbar på tåg där ni inte har någon uppkoppling alls, då kan ni sitta och jobba lokalt och sen så fort ni får en uppkoppling så kan ni trycka upp det här till GitHub. Mm. Och då kan vi använda ett kommando som heter git status. Då ser vi statusen för git just nu i den här katalogen. Ja. Och är det som så att man skriver git status men så har man glömt bort det här med att lägga dit en .ignore-fil i katalogen. Då kan jag ju säga som så, då är det inte bara två stycken filer som är modifierade. För då dyker det upp Node modules faktiskt till exempel. Faktiskt som det står där för dig. Ja. Och det är ju för att jag hade ingen gitignore. Och nu står det, nu står det 5K. Det betyder att den där, det finns alltså över 5000 filer som är där, ja, precis. Förändrade. Och det är den här node modules här. Mm. Hade jag haft en gitignore hade inte det här varit något problem. Nej. Då hade jag kört en git add punkt och sen så hade jag kunnat göra allt det här. Nu får jag vara lite så här försiktig. Git add app.js och git add source calc.js. Hade jag kört en punkt hade den tagit med hela node modules också. Så kör vi en git status. Nu har de ändrat färg. Yep. Och det betyder att vi har gjort någonting som kallas en staging. Vi har gjort dem, talat om för Git att de här filerna är de som vi vill ta med i nästa version av vår programvara. Vi spårar förändringarna i de här filerna. Mm. Men inte i Node Modules, för jag vill inte ha med den. Nej. Men det har inte ni problem med egentligen. Sen gör man något som heter en commit. Och commit är helt enkelt att man fastslår de här förändringarna i en punkt i historien. Men kommer få ett litet unikt ID som är dess. Liksom. Så ska vi se vilket tempus Johan kommer att använda. Då kommer jag att skriva completing. Ja, man skriver ju rätt också. The assignment. Om det är en assignment. Ja. För det första skriver jag på engelska. Oh, japp. Jag tränar på det redan från början. Ja, det tycker jag. Det är så tråkigt när man kommer till GitHub och ska in på ett projekt och så står det på tjeckiska. Då är man inte glad. Det blir rätt svårt att förstå. Ja, engelska är på något sätt fackspråket här som man använder. Så träna, det är så korta meddelanden ni skriver så det är en jättebra träning. Och sen så det man ska skriva där, det ska alltså beskriva vad den här committen gör. Mm. Inte vad den har gjort, utan vad den gör. Ja. Det är lätt att man skriver completed the assignment, för det är ju det jag har gjort. I completed the assignment. Men tempuset är framåt blickande. Jag kan säga, det spelar ingen som helst roll det här egentligen. Man kan skriva precis vad som helst här. Mm. Men det blir väldigt mycket enklare för er om ni tänker på de här sakerna redan från början. Så kommer ni ut på ett företag så kommer de bara... Har du tänker du så? Ja. Wow. Sen kör man en git commit. Då kan jag köra en git status här igen. Då ser vi att nu är alla de där filerna borta. Yep. De finns kvar men de är hanterade. Mm. Men de är fortfarande bara lokalt på datorn. Ja. Och sen vad ni gör är att göra en push, för då kommer den att trycka upp förändringarna till GitHub. Nu kan inte jag göra det för jag har inget motsvarande. Jag fejkade lite där i början så jag kan inte trycka upp det till något GitHub för det är inte kopplat till GitHub. Men jag kan ju visa, det går ju att använda Git utan att vara kopplat till GitHub givetvis. GitHub är bara en av många ställen där man kan spara Git-repositorier. Så, det är lite arbetsgången. Det här står ju beskrivet, tror jag. Steg för steg allting, va?
Ja, men det är lite skillnad att se det. Ja, absolut. Mm. Men... Och framförallt är det så här, alla läser samma instruktioner, vi får väldigt många olika resultat, trots att alla följer samma guider. Det är lätt att skriva fel, ja. Och det är just de här grejerna. Vad gör man när man gör fel? Mm. Vad händer det är svårt. Det är svårt alltså. Skulle vi beskriva alla fel som kan inträffa vid varje steg, så dels skulle vi aldrig bli klara med det. Och det skulle inte gå att läsa på ett rimligt sätt. Så att vi försöker väl fånga upp de viktiga sakerna som kan gå fel, eller de som många gör fel på, och försöker jobba bort dem. Vad är det? Har du lagt till den? Vad då för något? Det är den nya Gitbook-versionen. Den hjälpte mig mycket. Mm. Så. Man kan gå in och titta på kvaliteten på alla sidor och allt möjligt. Men här finns ju lite att jobba på, ser man. Ja. Men som sagt, är ni så här långt efter den här veckan? Ja, eller om man kör fast på enkel addition. Ja, helt okej. Okay, det är helt okej. Okay. Ja. Då tar man nya tag på den nästa absolut vecka. Absolut viktigast att man har kommit till Hello World. Mm. Och som har lyckats med den. För då får ni ett kvitto på att ni har klart av att följa guiderna och att kustledningen har skapat de resurserna på GitHub som ni behöver och allt möjligt sånt här. Och är det som så att man åt någonting som jag råkar ut för idag faktiskt, som att man har en person har bytt namn på GitHub, då räcker det inte bara liksom att byta namn på GitHub och meddela det via den här profilen. Nej. Det får inte vi reda på att den uppdateringen har skett, utan då måste man skicka ett direktmeddelande till kustledningen. Så får vi göra lite handpåläggning. Yep. Byt helst inte namn. Alltså, eller så här, har ni ett namn nu som ni verkligen inte vill ha, byt det så tidigt som möjligt, så är det gjort. Ja. Men byt inte namn en gång i veckan. Nej, för då det kräver alltså en handpåläggning. Ja. Jag har nog haft mitt användarnamn, eller jag har haft mitt användarnamn sedan jag började, och det är ganska många år sedan. Det är nog filosofin man ska försöka köra på. Och ta ett användarnamn ni kan stå för det där användarnamnet kommer att vara en av de viktigare grejerna ni skickar till er arbetsgivare så småningom. Så det kan också vara bra. Eller framtida presumtiv arbetsgivare. Mm. Bra. Ska vi säga något kort ord om bara vad som händer här nu då nästa vecka? Ska vi till och med göra som så att vi går in och tittar i ett schema kanske? Det har varit lite tveksamheter kring schemat. Vi kanske ska bara förtydliga att det finns en skillnad på kursschema och individuellt schema. När vi pratar kursschema, när jag går in här och tittar på schemat, då är det här alla händelser som sker i kursen, oavsett vilken studentgrupp händelserna härstammar från. Så läser du DM eller VP eller vad som helst, allting syns här. Följer du ditt individuella schema som finns på LNUS student, så får du bara de kurshändelser som berör dig. Ja, det är ju inte speciellt lätt kanske att läsa ut vad de här olika koderna står. Nej, det är mycket koder och grejer. Och även om man hittar dem, om du scrollar ända ner, bara visar det, så står det faktiskt längst ner vad de här står för. Ja, men då måste man ju som, korsläsa väldigt mycket. Nej, det är arbete med det. Ja. Men vad vi kan konstatera i alla fall, det är att det är ganska, det ser lugnt ut på pappret, men vi lägger rätt mycket tid på, på mycket. Ja, jag vet inte hur många frågor som kursledningen har svarat på under den här veckan hittills. Jag misstänker att det kommer fortsätta ungefär i samma takt nästa vecka också. Mm. Men den schemalagda verksamheten, läraktiviteterna som vi har, det är ju handledning på tisdag för UDM. Ja. Ska det vara? 61.16. Får vi titta, 61.16 och 15. Japp, UDM på tisdag. Och sen är det handledning sen på torsdag då för VP. Ja. Och en liten föreläsning. Och sen har vi en liten föreläsning där om funktioner. Och så fortsätter det. Och så fortsätter det ungefär i samma stil, ja. Utom om 5 veckor. Ja, 4. 4 blir det väl nu då. För då har vi stort grönt block där på torsdag, fredag och det är examinationer där. Mm. Och sen så har vi inte någon föreläsning då heller på tisdagen, utan det är någonting som heter peer instruction, men det får vi väl återkomma vad det är för någonting. Mm. Om vi går tillbaka till veckan som kommer här nu då, så ska vi se, har vi torsdag den 13, då finns det faktiskt en aktivitet här, men den syns inte här. För då öppnar nämligen registrering för andra uppropet som är superviktigt att man svarar på. Mm. Och den är öppen från torsdag till torsdag i nästföljande vecka ytterligare då. Men under den veckan som den registreringen är öppen,
då ska man se till att anmäla sig för att behålla sin plats i kursen. Mm. För annars så blir man avregistrerad. Det bör väl vara så också att man har gjort en commit, eller vi tittar inte på det. Det står som en del i den kanske. Det står sen, men ni ser inte den informationen än. Nej. Eller tror jag. Vi får se, gå tillbaka till My Moodle. Jag kanske ser den, men de ser inte den. Den ligger högre upp där. Det finns en textbeskrivning när man kommer att klicka på den där. Så du kan klicka på den kanske då. För du är väl inne som läraret. Där, ja. Där finns instruktionen runt omkring det där att man ska välja gruppen. Den är nu, ser ju inte Johan den eftersom inte den är aktiv. Och sen så ska man ha minst gjort en commit till något av sina repo. Mm. Och det har man ju gjort om man har gjort Hello World. Om man är aktiv på kursen så har man gjort det. Har man gjort Hello World så har man gjort det. Ja. Så då är det lugnt. Bra! Okay, men varför är vi så här då? Ja, det är rätt så vanligt att man påbörjar en kurs men sen så fullföljer man den inte utan man kanske bara med den första veckan. Och för att sortera bort sådana här som inte är kvar i kursen så har man ett andra upprop. Mm. Sen i botten så handlar ju allting om pengar såklart. Mm. Vi ska inte få pengar för studenter som inte läser kursen. Mm. Bra, nu stängde fläkten av höll jag på att säga så blev det ännu värre. Det är ingen optimal studio att ha en stor kylaggregat som sitter. Ja, det blir lite skillnad när vi kommer ner i hallen sen. Där har vi faktiskt fått en liten ny studio. Kommer att bli trevligt. Kanske vi får en liten annan bakgrund även om den här är ju trevligt att sitta framför studenter som jobbar. Men kanske blir Kalmar slottet eller något sånt där fint. Som vi får väl ta lite kort utifrån mitt nya kontorsfönster då. Ja, eller precis. Ja, kan nog bli trevligt. Ja. Men med det här så tycker jag väl att vi önskar alla en god helg. Bra jobbat den här veckan. Ja, det är mycket nytt. Det jag förstår att det är, kan kännas som ridå ner för många i början så här för att det är så fantastiskt mycket nytt. Men det är bara att hugga i och ta hjälp. Och framförallt ta hjälp i kurschatten. Ja. Undvik helst att skicka direktmeddelanden till oss om det inte är något väldigt personligt som man inte vill dela med andra då på något sätt. Mm. Men är det rena vanliga frågor så ta dem gärna där så kan både jag, Mats eller Olle svara eller någon av alla andra studenter eller Emil eller Anton. Eller, det finns så många som kan hjälpa till. Vi försöker hålla oss borta från det här på kvällstid och på nätter men de begränsningarna har ju inte ni studenter verkar det som. Utan och sen kan ju faktiskt den lever ju dygnet runt, den där slackflödet. Ja. Och det är faktiskt så, jag har en kurs som jag ofta åker till Växjö nu då på onsdagar och då hinner jag inte, för då är det tåg och det är buss och det är föreläsningar på varandra. Jag hinner inte titta på slackkanaler andra än för den kursen. Så om någon skickar till mig på tisdag kväll så är det mycket möjligt att jag inte hinner svara på det förrän torsdag morgon. Mm. Och då är det ju väldigt synd att det har gått nästan ett och ett halvt dygn innan man fick svar. Så bättre att köra det i kurslacken. Undvik skicka mejl också av samma anledning. Ja, mejl, vet jag inte. Jo. Jag har fått någon fråga på mejl. Okay. Jag visste inte om jag har tittat i den mejlboxen. Har jag nog inte ens gjort den nu? Borde jag göra. Mats är mest kursansvarig. Ja, precis. Men trevlig helg på er. Ja. Hej då.